Ja, säsongens sista match. Det blev plus 2-0 till KIK. Ja. En liten kommentar till matchen, hur känns det? Ja, som du säger, vi gör länge en jättebra match. Planen är väldigt svårt att spela, vi har väldigt svårt att spela våra spel. Ja, men samt som AIK är bra. Din egen insats, ser du på den? Tycker du? 82 minuter idag. Jag kände väl att underlaget inte passade mig så jättebra. Det lät så jättemycket boll och samtidigt i spelet så är det jättebra, men fortsatt match. Nu har du spelat här en halv säsong i Gais, och hur har det känts när du kom till i Allsvenskan? Du har ändå fått starta ganska många matcher, det känns som mer än vad du tog från början. Ja. Hur har det varit, tycker du? Jag får säga att jag är väldigt nöjd med min halva säsong här. Jag spelar 10 matcher från start och gjort 6 innan på något, så för när du kom hit så i alla fall vi kanske inte trodde att du skulle spela så mycket som du har fått gjort. Hur hade du tänkt dig när du kom hit? Jag tänkte att jag skulle göra något inhopp och vara med på bänken några gånger och se liksom i Allsvenskan och känna på det lite av det här. Ja, precis. Har du något speciellt minne du vill dela med dig av som varit det bästa under de matcherna och det som har varit nu under säsongen? Jag måste ju välja Söderstadion borta. Ja. Jag gjorde första Allsvenskan mål. Ja, det var jävligt svårt. Det var jävligt svårt. Det var grymt. Underbart. Ja. Nu i helgen så har det utsetts kandidater till SLAs guldboll hemma i Skövde. Och du är inte en av kandidaterna. Hur kommenterar du det? Det är fan kaos. Det känns tungt, va? Jag är inte med på det. Nej, inte där. Mårten Gustafsson, Gustav Karlsson, Anders Danielsson, Kristoffer Mako och Utum. Vem ska vinna? Ja, precis. Vem tycker du är den mest färdiga vinnaren? Jag har faktiskt sett ut några gånger. Det har varit jävligt bra. I Tibro. Sen Gustav också. Ja. Gustav har varit vår... Okej, det är min plats. Ja, och nu stundar en vård försäsong. Ja. Eller hur? Han var ledsen och sur. Nej, vi får tänka på våren kanske till att börja med. Hur ser du på nästa säsong? Hur tror du det? Känns det kul? Eller har lyft med nya stadion och det, tror jag. Så att, det kommer bli jättekul att spela på den här redan om man ser så, men det kommer bli ett jävla lukt med allting. När vi var här i våras och kollade läget, då var det nästan ingen som kände till det här nere. Hur tror du det känns nu? Känns som det är ändrat på det lite? Ja, fler borde ju känna till det här, tycker jag. Men det är svårt att säga vad det är. Ja, det är inte som hemma i Skövde där man, när du syns ute på Nöjesgatan så kan man höra mycket rop efter dig och sånt. Och vi har märkt att det är nästan en Johan-hysteri hemma i Skövde. Hur ser du på det? Drar du lite från att gå ut i Skövde? Johan-hysteri vet jag inte om det, men nej, fan, det är klart det är kul, men det är inte som i Göteborg. Det är ganska okänd, men... Precis, till sist så vill vi tacka för en underbar säsong. Det har varit jättekul att följa dig i år och allt lika roligt att prata med dig. Och en sista fråga, så undrar vi bara om du tänker hålla ditt löfte till Lerdala. Du kommer att spela där om 23 år. Ja, men det är givet. Det är givet, det vet ni. Bra, det är bra. Så hemskt mycket. Tack Johan.